Viktor Fast, du kunde inte vara med förra matchen. Varför då? Nej, jag åkte på en magsjuka och låg i feber i 2 dagar. Så det var bättre att jag låg hemma och var här och spred bacillen. Hur är det nu? Ja, nu är det bra. Jag var ganska tom första träningen här för 2 dagar sedan. Men nu känner jag att det börjar komma tillbaka. Eller att jag känner mig frisk och hel igen. Du kommer att spela mot Skellefteå? Ja. Du fick se matchen mot Brynäs hemma på TVn. Vad tyckte du om matchen? Ja, nu har jag bara sett highlightsen. Så det, nej, men det, vi har ju pratat om det nu i veckan och vi måste ju komma upp till det spelet som vi presterade matcherna innan här. Va? Så det vet vi om hela laget. Vad beror det på att man har kommit i en liten formsvacka, tror du? Nej, jag vet inte. Alltså det, serien är så pass jämn, så det är ju dagsformen som avgör. Det gäller bara att hålla en bra nivå och fortsätta jobba och tro på det vi gör, så kommer det vända. Det var en minst sagt kalabalikartad match senast mot Skellefteå med bortdömda mål hit och dit och sådär. Nu väntar de på hemmaplan. Vad har du för förväntningar på matchen? Nej, men som jag sa tidigare, vi vet ju laget, vi måste studsa upp nu och vi måste komma upp till den standarden och gå in och kriga till 100%. Så vi ska ge allt vi har uppe i Skellefteå för att kriga för 3 poäng. Vad krävs det för sorts spel för att vinna över dem på bortaplan? Det som har varit vinnande för oss, det är ju att spela ödmjukt och kriga för varandra och ge järnet på isen. Det är det vi har tagit våra poäng på, så det är det vi måste göra. Det är ett ganska tufft schema framför nu. Nu är det 3 raka matcher mot de topp 3 topplacerade lagen. Vad tänker man inför för en sån matchrad? Nej, det är ju, vi tar ju match för match. Liksom. Man kan inte titta så mycket på tabellen, utan lagen i serien är så pass bra allihop, så det är liksom ingenting som vi kan fokusera på, utan vi måste fokusera på vårt eget spel och få det att fungera för att vi ska kunna ta poäng. Om vi tittar på din egen prestation, så nu toppar du elitseriens målvaktsliga. Är det någonting du funderar över? Nej, alltså det är ju kul att vara där uppe. Liksom. Det hade varit värre att lägga under 85%, höll jag på att säga. Nej, men det är ju en bonus, men det viktigaste är ju att ta 3 poäng varje match och kriga för att vinna. Det blir en sån här landslagsfråga också. Det är snart landslagsuttagningar igen. Är det någonting du funderar kring? Nej, det kan man inte gå och tänka på, utan det är full fokus på AIK som gäller just nu.